kör vi igång den avslutande paneldebatten. Där har vi en timme på oss. Vi ska vara klara prick 16 så att alla hinner med tåget. Ska vi ta en titt i dagens tidning? Snart byggdags på Strandudden. Det är utanför Nissafors i Norsjö kommun som ska byggas ett lägenhetshus med 18 lägenheter. De kommer vara 150, 170 eller på 800 kvadratmeter. Ett så kallat gated community. Och vi har bjudit in en expert på gated community, professor Ruben Lindemann. Förlåt, Ruben Östlund. Ja. Jag börjar prata med. Ja, vad säger du? Det är direkt man kan fråga, man har ju frågat den här personen, byggherren eller han som har beställt projektet, och sen så har man ju frågat kommunalpolitikerna. Men man har inte intervjuat arkitekten som har ritat det. Varför har man inte gjort det, undrar jag då? Och gated community här, hur är det ett exempel på, vad säger det om tilliten och i samhället? Jag kan bara snabbt dra en grej som också var en förutsättning när vi började med rutan. Det var att Janne Josefsson i Göteborg höll på med ett projekt som där han ville ställa gated community mot maffia. Alltså i ena delen av stan så finns det grupper som betraktar sig själva som maffia. I den andra delen av stan bygger man in sig bakom stängsel. Och han tyckte att båda de här två yttringarna är ett sätt att säga att vi tar bara ansvar för det som finns innanför den här gruppen och vi anpassar oss efter den typen av regler. Det som är utanför tar vi inte ansvar för. Och jag tycker det var intressant att ställa de två sakerna emot varandra. Och häromdagen i tidning så fick jag en artikel skickad till mig som handlar om att polisen, det här vet jag inte hur mycket rykten det är och så vidare också, men polisen säger att de har förlorat kontrollen över vissa stadsdelar i Stockholm bland annat då. Och hur de här två motpolerna bygger upp mot varandra naturligtvis och skapar ett samhälle där man stängslar in sig eller gör det. Vad säger Kristina som är... Jag tänker på att det här fenomenet, det har ju en väldigt, väldigt hög grad en utmaning för övriga samhället. Man behöver skapa den här tilliten och tryggheten i delar av samhället istället för att bygga in sig bakom murar. Därför att jag tror att den här byggherren är ganska omedveten om vad han gör. Vad jag förstod på den här intervjun så talade han ju om att vi ska bo här och vi vill bara vara rädda om vår cykel och att våra barn ska kunna springa omkring utan. Vad säger Lars? Det såg ut då. Ja, så det är ju ett fantastiskt intressant exempel. Alltså det är väldigt väl valt. Och det är den här kopplingen till maffia är också intressant. Att man kan säga att både då en gated community och maffian är på en form av högtillitssamhällen paradoxalt nog. Alltså de bygger fullständigt på den här speciellt maffian. Men det är en viss typ av tillit. Va? Det vill säga att den som så att säga, är fullständigt exkluderande och bygger på väldigt heta. Man brukar skämta det för att vara en riktigt bra kriminell så måste man bygga allt på tillit. Va? Man kan inte bygga det på lag. I den bemärkelsen så är det ju intressant. Samtidigt är det ju motsatsen givetvis va? Till den här svala tilliten som så att säga, har en tillitssvag i hela samhället. Så att, jag har översatt och pratat lite kring Dulf och sa att liksom, det finns en kontrast då, kan man säga, mellan den här engaged community och allmänningen. Va? Som ju då jag uppfattar ju som en av de mest intressanta och speciella och ganska fina aspekterna på vår så tradition här. Så allmänningen är, man brukar prata om allmänningens tragedi egentligen i den internationella forskningen. Att den enda vägen fram är att privatisera och premiera det enskilda ägandet. Va? Och vi har en väldigt speciell tradition här av just allmänningen. Och den här, det är att man i Småland börjar bygga gated community är ju intressant ur ett allmänningsperspektiv. För då har vi förlorat begreppet och vi förstår oss inte riktigt på vad det är egentligen vi bör värna va, i vår tradition. Så det är ett hyperintressant exempel på en tendens, om det nu är det. Va. Alltså, vi får ju se va, vad reaktionerna blir på detta. Och jag har ju hållit med om att det här är ju en angelägenhet på många olika nivåer. Va?
och inklusive de som är med och designar de här projekten, som ju kanske uppfattar sig själv mer som ett redskap. Man svarar mot ett behov av att det finns en marknad för den här typen av boende och så vidare. Va? Men visst, alla har ju ett ansvar, vi alla medborgare har ett ansvar för att så att säga ta tag i det. Men hur förhåller det sig här till den bild av svensken du tecknade förut, som det här individuella men med tillit? Ja, alltså det som jag tecknar är ju alltså en statistisk bild, som ju givetvis, det är ju alltid så att det finns många fenomen som inte fångas i genomsnittet eller idealtypen. Alltså det betyder inte nödvändigtvis någonting förrän så att säga, vi över tid, va, med all säkerhet kan säga att från år 2000 till år 2050, va, så har så att säga gated community växt med så här mycket, och allmänningen har försvunnit, va, för att det har blivit privatiserat. Vi kan inte säga det idag. Det här kan bara vara något som från motreaktionen försvinner. Va. Det får vi se. Och vi är med och agerar i det sammanhanget. Va. Så vi får ta ett ansvar. Vi är ju inte bara åskådare i samhället. Vi är ju medborgare, sist jag kollade. Så att det här liksom är, det är ju vi själva som kör bilen, så att säga. Ja, vi har haft galna byggprojekt i något mål förut, och det har inte blivit någon våg av västernstäder över Sverige efter det här 60-talet, så vi får väl se. Men Per, vad säger du? Vad säger det här om jämlikhet respektive ojämlikhet med vad Kristina skickar? Ja, först liksom är min reaktion att det objektiva behovet föreligger väl inte här. Detta är en ren spekulation, alltså en byggherre som genom att eventuellt frammana en helt felaktig bild av hur hoten ser ut i det svenska samhället kan få vissa människor att köpa in sig på detta, och sen kanske det får efterföljare på fler ställen, och så blir det lite grann en självförande process det här. Du menar att det är lite så som Lars var inne på innan, att man skapar en bild av att tilliten sjunker när den egentligen ökar? Det är väl det som vederbörande i det här fallet spekulerar i, alltså, att det ska bli någon sorts liten lavineffekt eller något sånt. Det är ju en amerikanisering av det svenska samhället om det skulle få ett genomslag på nedifrån. Och det finns ju fler som fler tendenser som är till amerikanisering i politiken, lite små aggressiv kristen höger och annat sånt som det finns de som hela tiden med känselspröten försöker få till stånd en samhällsutveckling som lite grann går på tvärs mot den kultur som har i Sverige och de andra nordiska. Vi kanske har den där konflikten Ruben efterlyste, eller kanske är byggherren som slagit sönder rutan för att skapa efterfrågan på gated communities. Eller vad säger Kalle, hur förhåller sig rutan till en sån gated community? Nej, jag kan ju tycka att det känns lite trist att, så att, säga, att man måste känna sig inlåst för att vara trygg. Och det är tråkigt för dem som ska växa upp att de får den bilden att det finns ett innanför och ett utanför på det sättet. Så att är man väldigt rik, då måste man liksom vara inlåst. Man måste leva bakom taggtråd. Och det är intressant, i den tid jag har levat så har ju till exempel Stockholm förändrats väldigt mycket. När jag växte upp då fanns ju inga portlås på det sättet, utan man kunde ju gå till sina lekkamrater under dagen och så här. Det låste väl kanske mellan 9 och 10 låst man husen, tror jag. Men mina föräldrar låste ju aldrig våran ytterdörr i centrala Stockholm. Alltså, därför att vi skulle aldrig vara utlåsta. Och det är också lite intressant. Alltså, om jag tar nu erfarenhet från en liten samhälle där jag också tillbringar tid nu, som ligger norr om Gävle. Där har jag en tomt. Men mina grannar säger också att jag har ett revir som är mycket större än min tomt. Och de blir lite sårade om jag låser för mycket. För det betyder att jag inte litar på dem. Alltså. Så att jag tycker man ska vara försiktig med de här överenskommelserna som finns liksom, i ett samhälle.
börjar man röra där och försöka hitta en annan stil så att det är lite finare att bo inlåst än inte. Så jag tycker man ska förlöja det helt enkelt. Jag vill associera till det du säger där, om man ger tillit så får man omsorg. Om man saknar tillit, då blir det en potentiell möjlighet att utnyttja. Så att den här idén om liksom att man som barn då kunde gå runt i Stockholm liksom med en adresslapp runt halsen för att man såg andra vuxna som någon som kommer hjälpa ens barn om det råkar illa ut. Och idag där man som vuxen är ett potentiellt hot mot ett barn gör ju mig inte kriminell. Alltså. Om jag plötsligt ser ett oskyddat barn, vad ska jag göra? Ska jag hjälpa det eller ska jag gå in i den kriminella rollen? På samma sätt som när om man lämnar sin cykel olåst, så får man ju skylla sig själv om någon stjäl den liksom. Och jag har tagit cyklar som har stått olåsta för att jag tycker att jag har rätt att göra det. Och jag menar, så att den där attityden som man bygger upp och den överenskommelse som man bygger upp när det gäller att bara låsa eller inte låsa får ju konsekvenser på en nivå som man kanske måste erkänna för sig själv också. Vi hade publikinlägg här, om jag lånar en av mikrofonerna. Bara en kortis till det här med, jag tror faktiskt att det är så att när något sånt här kommer upp med gate community, och man hör statistiken med att vi litar mer och mer på varandra, så tendensen är, så danskarna var ju i topp där, och så man samtidigt avskärmar sig eller vill separera sig, har med den individualiseringen som pågår i samhället. Vi ska alla vara unika. Liksom egocentrismen, den växer i oss, kan leda till någonting sådant. Jag tycker det är motstridigt att vi litar mer på varandra i samhället, så man gör något sånt där. Och det må ju ligga i någon grund. Jag tror det är det här individuella, att man är sig själv närmast och liksom ska skydda sig. Och så tycker jag för övrigt att man skulle ersätta det här stängslet med en jätteruta, så hade Gnosjö slått Värnamo, men har den största rutan här i Gnosjö i alla fall. Det går nog en tanke. Man kan ju luttra dem lite. Kanske det. Det är ju Uno Svensson sen bygger, så det är lite under rutan sen som kommit. Lars, vill svara? Ja, jag vill i alla fall kommentera det här med så att säga att individualism skulle vara ett hot. För att det där är en väldigt vanligt förekommande tankebygger som egentligen går tillbaks till början av sociologin och socialvetenskapen. Det finns en berömd tysk forskare, Tönnies, som skrev en bok om, som handlade från Gemeinschaft till Gesellschaft. Och han är bara en av många så att säga, som från väldigt lång tid tillbaka oroat sig över att individualismen skulle undergräva gemenskaper och undergräva samhället. Problemet med den här tesen är att de mest moderna och mest individualistiska länderna i världen som vi vet är de nordiska länderna som också har mest tillit. Så det är snarare egentligen tvärtom. Det är just att vi har en individualism och en mycket så att säga, bredare förståelse av vad ett samhälle är. Snarare de här täta gemenskaperna i familjer, klaner och religiösa samfund. Så vi ska vara försiktiga innan vi demoniserar individualiseringen i samhället. Jag menar inte på att det kan finnas gränser. Alltså det kan vara så att det kan gå för långt. Men vi ska inte förväxla individualism med själviskhet. Utan det är ett mer komplext fenomen som handlar om att man vill förverkliga sitt eget liv. Man vill ha sina egna rättigheter. Tillgänglighet, det som du pratade om vad det gäller funktionshindrade som vill ha samma så att säga, möjligheter att leva ett liv i ett samhälle. Så att det är snarare kopplingen med den här driften efter individuell suveränitet å ena sidan och förmågan att skapa ett välfungerande samhälle å andra. Det är båda bollarna i luften som gäller. Och det är det tror jag som vi måste värna, för att gemenskapsideal i sig kommer liksom aldrig nå fram. Det finns vissa människor som ibland vill leva i väldigt täta gemenskaper och ge upp sig själv så att säga. Men det är en försvinnande liten minoritet i det stora hela. Per, vad säger Ruben? Ja, det var lite grann i samma anda som Lars här. Att man måste ju se till heterogeniteten i samhället i det svenska lika väl som andra. Det här är en mycket liten grupp människor som ägnar sig åt detta.
vi har redan sedan tidigare en sorts gated community som heter Vellinge, Djursholm och några till. De är inte omgivna av stängsel, taggtråd och har vakter utanför, men det är ju en sorts virtuella gated communities. Det är väldigt svårt att ta sig in i Vellinge, i synnerhet om man har utländsk bakgrund, och motsvarande gäller för de andra. Och att vi nu ser fler utslag av det beteendemönstret kan ju hänga samman med den ojämna inkomstfördelningen. Det är fler som har råd att bete sig på det här sättet. Att köpa sig en avskärmad yta. Jag tänkte på en sak. Problemet kanske inte är att individualiseringen eller att man är en individ så att säga, men om man har rädsla för det kollektiva så blir ju det ett problem, eller rädslan för ett gemensamt projekt. Och jag skulle vilja ta ett exempel som var en kompis till mig som heter Mattias Andersson som har Backateatern i Göteborg. Han satte upp en pjäs som heter Utopia. Och Utopia bygger liksom på utopin, idén om det perfekta samhället. Och den här pjäsen var uppdelad i två akter. Den ena akten handlade om droganvändande. Och att använda sig av droger är ju på något sätt en väldigt egoistisk grej. Att jag söker en tillfredsställelse som bara är inbundet i mig själv. Det kan ju uppstå i samhörighet också. Men det finns en viss typ av droganvändande där jag liksom ska gå in i mig själv och få en njutning i det. Den andra delen av pjäsen då byggde på utopin. Hur bygger vi ett samhälle tillsammans som blir bättre? Och där en av momenten bland annat var att man gick ut i publiken och så bad de en sten och så fick de gå fram och lägga den här stenen ihop då. Och när recensionerna kom av den här pjäsen så var det helt uppenbart att drogdelen är inte alls provokativ i vårt samhälle längre. Att man då spelar, det här var en ungdomspjäs, så man spelar en pjäs där man egentligen säger hur man ska få en bra tripp och lära ut det till ungdomar som går i gymnasienivå. Det var ingen som reagerade på den delen. Den andra delen, att man skulle bygga ett samhälle ihop, var folk helt jättearga på. Och vad är det här liksom för jävla 70-talsteater liksom, där vi ska liksom, vi bara väntar på att de röda fanorna ska komma in på scenen och så vidare. Så att jag tror att den där tendensen kanske liksom avspeglar sig i andra hållet. Man kan ju verkligen känna det, tycker jag. Varför hatar man Allsång på Skansen så otroligt mycket? Jag har inte lust att sitta tillsammans och sjunga med de här människorna. Så det finns också någonting i människan som är behov av att uttrycka individualitet som kanske också gör att vi vill friställa oss från ett, liksom ett gemensamt projekt av hur vi ska sköta vårt samhälle. Så jag tror att man måste titta på den frågan på flera olika håll. Har det inte funnits någon debatt kring det här? Det har haft väldigt mycket olika planer på vad man ska göra med det här området. Det är först nu det utkristalliserat sig att det verkligen blir en sån här gated community. Men jag skulle tro att det kommer en debatt. Det är ingen som har oroat sig för tanken att det ska bli fler? Inte vad jag har hört. Men det kanske kommer igång. Det är först den här veckan det har kommit igång, kan man säga. Mm. Benämningen gated community också. Vi hade två i publiken som vill göra inlägg. Om vi tar det lite kort innan vi byter ämne. Ja, väldigt kort, för att jag tycker samtalet har kommit till en annan nivå nu. Men jag kan inte släppa ett uttryck som jag stötte på just i tidningsartikeln i DN igår om det här no-go-zonen. Och det tyckte jag, med tanke på rutan idag, den här zonen, som blev det för mig ganska spännande och obehagligt med just de förorterna Rinkeby och Tensta. Och kanske han skulle kunna bygga lite grann där uppe, Eliasson. Våldsmentaliteten och det. Ja, det var bara lite. Någon kommentar från panelen till det? Eller ska vi släppa in nästa? Kan vi ta båda? Sanna? Jag funderade lite grann på varför svenska folket i allmänhet verkar så relativt ointresserade av alla de här frågorna. För här sitter vi och diskuterar det. Och att man bygger en gated community i Gnosjö, det är mest lite löjligt tycker jag. Men, och det kan väl vara, det är väl någon del där som kan man väl få vara gated om man vill. Men en större fråga tycker jag är hur man då privatiserar de offentliga rummen i våra större städer. Med just som du pratade om, genom kommersialisering och att allt fler privata intressenter lägger helt enkelt beslag på det offentliga rummet, så att du kan inte bara vara där utan att på något sätt betala. Och jag kommer ihåg när jag var i Berlin i mitten på 90-talet och slutet, så var det en furiös debatt om att just jättestora
kommersiella intressen la beslag på jättestora delar av staden som tidigare hade varit för alla. Och den debatten har jag inte hört en suck av i Sverige överhuvudtaget. Det tycker jag är så intressant. Varför blir folk inte irriterade på att de inte kan röra sig någonstans utan att betala längre? Ska vi ta Kristina först och sen Lars? Jag tror att det kommer att komma en debatt. Jag tror inte det har varit tydligt för alla människor detta. Det kan jag inte tänka mig, för att vem vill bli fråntagen sin möjlighet att vistas på ett torg? Det är liksom, det är en rättighet just utifrån att vi har allemansmark och vi är vana vid att kunna gå till varandra utan direkt gå genom låsta grindar. Så jag tror att det är en omedvetenhet att man inte debatterar det här. Men det har ju hänt nu i vinter. Det har ju varit en ganska stark va? I tidningarna om att alla människor inte är önskade. Så jag hoppas verkligen att det är den största utmaningen vi har nu. Att vi måste skapa rum omkring oss som där vi kan vistas tillsammans. Säg Lars. Ja, så jag tror, ena sätt får vi ha en slags balans i perspektiven. Va? Jag tror vi sitter här och uttrycker en oro för en möjlig utveckling framåt. Mer än så att, säga, att reflektera över en revolution på gator och torg i Sverige i allmänhet. Va? Så, men, min upplevelse efter att flytta tillbaka härifrån från efter bott i USA långt är det ju ändå trots allt att i hur det stora heta var ju så är liksom allemansrätten intakt. Va? Det är ju inte så att liksom vi har hyperprivatiserat alla svenska kollektiva rum. Va? Utan jag tror snarare så att vår så där, känslighet så att säga before the fact va? Antyder också så att säga vår värderingarna också ligger i Sverige. Det betyder inte att vi ska ha de här diskussionerna och de här debatterna, men vi ska inte, jag tror vi ska inte överdriva liksom hur långt det har gått heller. Det finns ju också en legitim balans mellan så att säga, privat ägande och det kollektiva. Sverige har ju inte och har aldrig varit en sovjetrepublik. Alltså vi är en nation som kommer från fria bönder. Som älskar sina egendomar. Varje gång svensk socialdemokrati har försökt nationalisera, för att säga, följa så att säga, klassiska socialistiska principer, har de blivit bortröstade. Va? Så är det. Svenskar är paradoxala. Vi är socialister som älskar våra egendomar. Så är det. Och det tror vi måste komma med i huvudet va? I de här sammanhangen. Det är återigen det här det gamla med få bollar i luften. Så att jag tror att vi ska förhålla oss liksom lite balanserat till detta samtidigt som vi är måna om att så där, hävda de här viktiga principerna om de gemensamma rummen. Så gör vi det utifrån så att säga, en position där vi också ser det privata ägandet som fullt legitimt och önskvärt. Per, vill du säga? Jag tycker man kan uppleva lite skillnad i Stockholm. Genom att folk köper bostadsrätter i förhållande till hyressituationen. Alltså. Och det är kring affärsverksamheten. Tittar man på Söder idag i Stockholm så har det gällt som så här lite, det finns lite små butiker, det finns så här. Men det blir allt färre av det. Och det har med, tror jag, de här bostadsrättsföreningarnas liksom ekonomiska tänkande gör också. Man vill värna om sin satsning och då vill man också ha hyresgäster på gatuplanet som kan betala och bidra. Liksom. Och många av de här små sakerna, det som har gjort att man har tyckt att Söder var väldigt så här, fint och flyttat dit, det tar man bort genom det här. Och man kan se, tycker jag, både på Söder och på Östermalm att det är jäkligt tomt på många gator. Det finns ingen verksamhet längre. Och det är ju en sån grej som har med, tycker jag, det som Per skriver i sin bok. Att
det finns ett sug mot någon typ av, inte mångfald utan enfald alltså. Då ger vi Per sista ordet på den här punkten innan vi drar vidare. Jag håller med Lars om att vi ska inte beskriva situationen i Sverige idag som radikalt förändrad på kort tid. Samtidigt så är det här en process som tenderar att bara ha en riktning. Det vill säga, om det privata flyttar fram sina bopålar lite grann så blir de där. Tills de kommer någon ny framflyttning. Det är mycket sällan som, eller aldrig som det flyttar sig i andra riktningen. Några extra exempel från min vardag. Jag bor i Uppsala. Där har det som i alla städer funnits parkeringsplatser som man får betala för i centrala Uppsala. Men under de senaste åren, vi har haft borgerligt styre där nu i två perioder, så har de fria ytorna att ställa bilen på försvunnit från hela centrala Uppsala. Det är inte några enstaka parkeringsplatser längre, utan det finns bara betalda parkeringsplatser kvar, och det är en mycket stor del av centrala Uppsala som har det. Annat exempel, man flyger från Arlanda, så kommer man upp, man går igenom säkerhetskontrollen och sen plockar man ihop sitt pick och pack och så kommer man in då och ska gå ut till sin gate. Det går inte att komma ut till sin gate utan att passera genom ett köptempel. Den här så kallade tax-free-shoppen som inte längre är tax-free eftersom vi är med i EU. Men alltså man tvingas passera mellan dessa parfymdiskar och alkohol och tobak vad det nu är för någonting, för att komma till sitt flygplan. Man kommer inte undan. Och det tredje exemplet är att titta på TV. Alltså TV-reklamen har ju under för inte så många år sedan fått större rörelsefrihet. Vi hade tidigare ganska strikta regler för TV-reklamen. Det är då inte det fysiska rummet längre, utan tidsrummet så att säga som ockuperades under vissa restriktioner. Och så släppte man på dem. Nu har vi alltså lösa restriktioner. Vi kan notera importet av det amerikanska bruket, att ishockeymatcherna anpassas till reklamens krav. Alltså domaren som ska teka håller i pucken 15 sekunder extra för att man ska köra en reklamsnutt. Och det här är liksom processer som går rätt långsamt och de sker på lite olika fronter. Men de går bara i en riktning. Och därför kan man bli lite orolig på sikt kanske för att vara slutpunkterna. Bra, det får avsluta den frågan. Vad bra du påminner, vi ska ha ett reklamavbrott.